Hej flytta dig varje hurri och dam. Hej du undan nu, ta och släpp oss fram. Och kom och var först med att se vår nya prins. Säg hit, han är här, väck upp Björn då när han kommer att bli populär. Prins Wallin, demokratin är nu ett faktum. SFPs ordförande, nu är han här. Se denne vassa födde figur, ska rädda svensk Finlands kultur. Kom fram och möt denna helt otroliga Stefan. Prins Wallin, akademin har han ju klarat. Som polmag till vår riksdag ska han ju in. Ja, ung och inflytelserik, gör allt han kan för Dragsvik. Kallade språkpolitik vår prins Wallin.